nu så ber vi istället en samlingsbön. Herre, vår Gud, tack för att du aldrig ger upp. Sök oss var vi än är. Dra oss upp ur nöd och förtvivlan. Bevara oss i tryggheten hos dig. För Jesus skull, han som är syndares och allas vän. Amen. Nytt år har vi nyligen inlett. Nytt pastorat har vi också nyligen bildat. Nya möjligheter, nya utmaningar. Och jag hoppas att året har börjat på ett positivt sätt för dig som lyssnar här ikväll. Och att du kan känna dig fylld av hopp och förväntan när du ser framåt. Lite oro och pirr i magen är det ju också vanligt att uppleva när man står inför någonting nytt. Och det är inte heller fel, då kanske man skärper sig lite extra. Och man kanske planerar så som man behöver. Men vi behöver inte oroa oss, säger ju vår Herre till oss. Det kan handla om att du står inför någonting nytt på det personliga planet det här året. Eller kanske det är någonting nytt i skolan, du som är i det arbetet, eller kanske går i skolan. Eller det kan vara på jobbet eller i något annat sammanhang. Men när du känner dig lite orolig för det nya, minns att du inte är ensam. Någon finns som har lovat vara med dig. Något nytt och något annorlunda än att gå hemma på gården med de vanliga sysslorna, där dagarna nästan bara försvann i olika rutiner. Det var också det som huvudpersonen i vår folkmusikmässa och i dagens evangelium som vi hörde Ove läsa. Det var det han upplevde. Han längtade efter någonting annat. Han ville bli fri, han ville komma ut och pröva sina vingar på olika sätt. Vad ska jag gå här hemma för? Och så hade han en klok och förstående far och en snäll far som lät honom få det han bad om, att få ut sitt arv i förväg. Han vandrade ut. Stolt och glad hörde vi Fredrik sjunga med. Men han fick snart erfara att livet som han längtat till och som han gjort sig föreställningar om inte alls blev så gott och lustfyllt som han hade tänkt sig. Han blev istället bedrövad efter en tid när pengarna började ta slut och kompisarna övergav honom. Han ångrade sig och han längtade hem. Han längtade efter det trygga och varma ljuset i fönstren. Och att en dörr skulle kunna stå på glänt där hemma. Kanske att jag får komma hem och bli som en dräng. Vi har också fått höra om hans sprudlande glädje i den senaste sommaren. När han upptäcker att hans far inte har förskjutit honom. Och nu är jag framme vid det som blir adressen till dig. Det är också evangeliets och mässans budskap till dig ikväll. Vem du än är, hur du än har det, vad du än tycker och tror. Ja, vad ska man tycka och tro? Är det okej att tro som ärkebiskopen, eller är det okej att tro som Ulf Ekman, eller okej att tro som statsminister om han tror någonting, eller som Borg, eller vem ska man tro som? Och då tänker jag på ett citat av en gammal kyrkofader. Sök det du söker, men inte alltid det du söker. Det är viktigt att du går till botten och söker vidare hos dig själv. Och i det som du tror kan vara vägen också för dig. Det är inte kört. Guds famnen, om det är en faders eller en moders famn, det går lika bra. Den står öppen för dig. Han längtar efter din närhet. Han längtar efter din hjärtas tillgivenhet. Vilka utflykter du än kan vara ute på just nu kanske i livet. Eller vilka utflykter du än har varit ute på. Och du kanske tänker som så att för mig finns nog ingen nåd.
eller något förbarmande. Men inget kan vara mer fel än det. Hörde du inte berättelsen om den förlorade sonen? Vilka utflykter du än har på i livet och i tankarna, vilka tankebyggnader du än har byggt för din egen del, för din livssyn och kanske till och med mot Gud och mot kristen tro, om det så skulle vara, så vet att han älskar dig precis lika mycket ändå. Gud slutar inte älska dig. Och han vill gemenskap med dig varje dag och i varje fiber av din kropp. Och han vill finnas med dig i varje tanke du tänker. Det är ett svindlande perspektiv. Det var inte kört för den förlorade sonen. Och inte heller kört för hemmasonen som blev så sur och butter. Det är inte kört för dig. Välkommen till nattvardens bord och gemenskap. Där får du lämna sånt som tynger dig och ta emot Guds nåd och förlåtelse i ditt hjärta för sånt som har blivit fel. Och så kan du idag få börja på nytt den 5 januari. Det kan bli en ny start för dig. Missa inte det här tillfället och få uppleva Guds renande ström i ditt liv när du bjuds att fira mässa här. Det är inte fantasier, det är levande verklighet. Han har gett sitt liv för oss för att också vi ska leva. Du bjuds att ta emot honom själv i bröd och i vin. Amen. Oh,
gav oss din son. Han gav sitt liv för oss. Han älskade oss till det yttersta, till döden på korset, för att vi skulle få leva. Den natt då han blev förrådd, tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör det för min upprättelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av denna natt. Denna bägare är det nya förbundet inom mitt blod som är utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Och tillsammans ber vi: din död kunna vi, Herre, din uppståndelse till dess vi kommer åter i verklighet. Vi firar, helige Fader, åminnelsen av din Sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Hjälp oss att ge Jesu Kristi kärlek vidare i världen. Vi ber med barnen i Nordmarkens pastorat. Hjälp alla som känner sig ledsna eller sorgsna. Låt inga barn eller vuxna bli mobbade eller retade. Vi ber för alla med jobbiga och hemska sjukdomar. Låt dem bli friska. Vi ber att alla människor ska ha så mycket pengar att de kan gå till sjukhuset. Låt alla barn få träffa både sin pappa och sin mamma så mycket de vill. Vi ber för alla föräldrar och för alla lyckliga barn i världen. Vi ber med konfirmanderna i Nordmarkens pastorat. Kära Gud, tack för att du finns. Tack för allt gott du har gett oss. Tack för mat och för tak över huvudet. Tack för att vi bor i ett fritt land. Tack för allt du gör. Tack för att jag får leva. Tack för att vi inte är ensamma. Tack för att du hjälper alla underbara människor i världen, oavsett bakgrund. Tack Gud för min fina familj. De finns där för mig och har gett mig ett bra hem. Gud förlåt dem som har syndat. De flesta ångrar sig för det de har gjort fel. Hjälp mig med svåra prov framöver. Hjälp mig att komma in på den skola jag vill. Hjälp mig att få en ljus framtid. Hjälp min familj så alla får vara friska. Hjälp alla dem som inte har någon att vända sig till. Ge dem chansen till ett bättre liv. Gud, vi sträcker oss mot framtiden och ber om fred i världen, om fred med varandra och med hela din skapelse, om gemenskap och förståelse och kärlek mellan människor, så att världen blir en god plats att leva i. Gud, vi ber för vårt nybildade pastorat, för alla de som lever och bor i pastoratet, för förtroendevalda, personal, våra ideella medarbetare och alla de som är med i våra verksamheter. Vi ber för vårt uppdrag, våra olika verksamheter. Låt kyrkan Herre vara en plats där människor finner en hemvist, sammanhang och mening. Fördjup din tro, kraft och hopp. Gud, vi ber om din frid över oss alla i livets alla skiften, nu och evigt. Tack Gud, för våra böner och att din kärlek bär allt. Amen. Och vi ber, vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske, så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem
Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Jesus Kristus. Så är vi fast i många, en enda kropp, vi alla är del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Och titta gärna på er bänkgrannar och önska något gott eller Herrens frid. Ni kan gärna hälsa på varandra, det gör vi i många kyrkor. Och det kan vi göra också i Nordmarkens pastorat. Och önska det. Allt bröd låter det glutenfritt. Och vi får mera av det. Man kan ha det på tågorna antingen genom intuition. Ha brödet och doppa i bägaren. Eller om den ser ut så önskar att han också dricka av bägaren. Herrens frid var det med er än en gång. Thank you.
tacka och be. Herre vår Gud, vi lovsjunger och ärar dig för att din son föddes i världen och blev människa som vi. Vi tackar dig för mötet med honom i nattvarden och för hans närvaro i våra liv. Hjälp oss att återspegla hans kärlek i världen. Amen. Faderns, Sonens och den helige Andens. Amen.